Det har blivit en hel del hårdrockshistoria, men vi ska prata lite nyare hårdrock också. Ett band som vissa älskar, vissa hatar. Susanne Ljung gillar dem rätt hårt. Vad är det som är så bra med The Darkness? Underhållningsvärdet, glädjen, låtarna. Att det är skoj, att det är roligt att titta och lyssna på dem. Man blir glad. Och det har man inte blivit av hårdrock på senare år. Det är lite revival i deras stil. Ja, det är mycket revival. Jag tror man har längtat. Det finns uppdämt behov av att se män i rosa overaller igen. Ja, faktiskt. Att det är skoj, att det är den här glimten i ögat. Att det har varit väldigt seriöst de senaste 10-15 åren. Men nu är liksom glimten i ögat tillbaka till någonting skoj igen. Och det är ju väldigt provocerande, för att hårdrock ska inte vara roligt. Så... Mm. Och det kan vara provocerande för vissa att du har varit på turné med dem. ja, kanske. Ja. Men det visar sig att de är väldigt, väldigt seriösa musiker. Och det kanske man inte kan tro. Men de är otroligt skickliga musiker och de är jätteseriösa. Och de vet vad de håller på med. Och de skrattar åt sig själva faktiskt först. Så det är det. Att de är helt medvetna om vad de håller på med, kan jag säga. Det här är alltså inget att skratta åt. Nu ska vi se The Darkness Live från London förra året.